Okej, välkommen till uppgift 1b då på det här geometriprovet för matte 2b som vi har. Vi ska räkna ut vinkelsumman i den femhörning vi har här uppe. Och vi ska motivera det här tydligt. Det finns några olika sätt att göra det här på, kanske oändligt många. Jag kommer visa ett, kanske två sätt att göra det på. Så vi börjar här. Håll i dig. Vi tar och skriver att det här är uppgift 1b så att det är tydligt markerat. Så har vi en pentagon. Man måste inte rita den så noga. Det är viktigt att man får ut beteckningarna rätt. Däremot A, B, C, D, E. Här har vi den. Lättaste sättet att visa vinkelsumman i en sån här är förmodligen att göra så här. Vi tar en mittpunkt i den här. Och sen så drar vi sträck ut i kanterna. Så här, ut i hörnen. Vi kan kalla det här för M. M som är mittpunkt. Så har vi bildat fem trianglar, då kan vi skriva det. Pentagonen kan byggas upp av fem likadana trianglar. Att de är likadana är viktigt med spetsen i mittpunkten kanske. Ett hörn. Mittpunkten M skriver jag för att vara extra tydlig. Varje sån här triangel har vinkelsumma 180 grader. Har vinkelsumma 180 grader. Vilket gör att alla trianglar har vinkelsumma har tillsammans. Tillsammans 5 gånger 180 grader. Lika med, vad blir det här då? 900 grader. Då har vi fått med alla vinklar som finns här, alla de som finns där och där och där och där. Och då har vi fått lite för mycket. För vi har fått alla de här mittvinklarna som inte är med i pentagonen. Så vinklarna runt mittpunkten här ska inte räknas med. Det kan vi skriva faktiskt. Vinklarna runt mittpunkten är inte med i pentagonens vinkelsumma. Om vi tar bort dem. De är ett helt varv. Ett helt varv. Det vill säga 360 grader. Och det här leder till att pentagonens vinkelsumma blir 900 grader minus 360 grader. Och det här blir vad då? 540 grader. Så. Kan vi skriva ett svar också när vi ändrar igång? Svar 540 grader. Vad gjorde jag här då? Jo, jag tog de här trianglarna. Visste att varje triangel har vinkelsumma 180 grader. Det betyder om vi lägger upp den vinkeln så får vi 180 grader. Så gör vi det fem gånger till. För alla de här trianglarna är likadana. Det är viktigt i sammanhanget. Ja. Det är faktiskt inte så viktigt i sammanhanget när jag tänker på det. Men det blir lättare ändå. Jag hade kunnat ta vilken annan punkt som helst i mitten här. Coolt. Och då får vi fem gånger 180 grader som alla de här vinklarna är tillsammans. Men då har vi tagit det här varvet i mitten i onödan eller extra som vi inte behöver faktiskt. Så den kan vi stryka.
Så tar vi 900 grader minus 360 grader det här varvet. Då får vi 540 grader. Och det var det. I nästa video får du se ett annat sätt att lösa den här uppgiften. Vi ses där. Hej då!